Jag undrar lite mer. Jag menar, det här är ju det metafysiska laboratoriet då, så då passar det på att ställa lite metafysiska frågor. Men jag tänker just att det finns en så stor oenighet i de här moraliska frågorna kring hur man bör agera i coronans kris. Tycker du att det finns, jag vet att du tycker att det finns rätta svar på hur man bör agera i de här, att det finns moralfakta som vi försöker nå genom till exempel moralisk deliberation liksom. Men hur skulle du vilja grunda de här moraliska fakta? Alltså, en fråga är ju om det finns moraliska fakta, om de här frågorna är sanningsfrågor, om det finns en sanning oberoende av oss, om vi kan ta miste i moraliska frågor på så vis att vi tror att det är på ett visst sätt och det är faktiskt på ett annat sätt. Det där är ju mycket för det metafysiska laboratoriet skulle jag säga, och jag respekterar ju att jag har många kollegor som inte på samma sätt som jag tror att det här är sanningsfrågor. Så det är egentligen inte så till så stor nytta i de här praktiska diskussionerna att hävda utilitarismen till exempel som det man uppfattar är den korrekta moraliska utgångspunkten. Om jag inte ens kan övertyga mina filosofikollegor om detta, hur kan jag då ha ambitionen att övertyga hela svenska folket? Så det är mera fruktbart i så fall tycker jag när man offentligt diskuterar sådana frågor att försöka hitta någon sorts överlappande konsensus, för att använda John Rawls uttryck. Att man kan komma fram till rekommendationer som går att motivera på ganska olikartade sätt, så att olika människor med olika moraliska utgångspunkter, genomtänkta sådana, skulle kunna komma till konvergerande slutsatser. Och det är det jag trott att man kan göra till exempel när det gäller de här prioriteringsfrågorna. Därför att också, menar jag, ett rawlsianskt betraktelsesätt, någon sorts idé om att ge absolut prioritet åt de sämst ställda, eller någon jämlikhetsidé om att man ska jämna ut mellan de som klarar sig bra i livet och de som klarar sig dåligt, att man bör motivera det utifrån en syn på hela mänskliga liv. Jämlikheten ska inte realiseras i varje ögonblick i livet, det verkar helt absurt att vi alla måste ligga på samma nivå i varje stund i våra liv, om man nu alls är intresserad av jämlikhet, utan det rimliga är att titta på hela liv, hur gick det för Lisa, hur gick det för Pelle och så vidare, när vi ser på hela deras liv. Och då blir ju den här ålders motiveringen som är framåtsyftande från utilitaristisk utgångspunkt lika självklart när man tittar tillbaka från en jämlikhetsrättvise synpunkt, en rawlsiansk eller egalitär synpunkt. Det blir lika viktigt att herregud, det här livet hotar att sluta vid 30, den andra individen har redan fått 70. Det är klart vi måste prioritera också när vi ser tillbaka på dessa 30 år, att det vore tragiskt om detta liv inte kommer att innehålla mer än 30 goda år. Så det angreppssättet tror jag är användbart när man bedriver tillämpad etik i syftet att övertyga människor om en viss bestämd hållning. Jag har ofta bedrivit tillämpad etik utan någon ambition att övertyga människor, för att jag tycker frågorna är intressanta, vill stimulera till diskussion och så. Men om vi verkligen har ambitionen att övertyga, som jag har till exempel när det gäller de här prioriteringsfrågorna, då kan det vara fruktbart att hitta gemensamma, olika utgångspunkter med en gemensam slutsats. Och så kan man ofta se att de som tyckte vi borde lotta istället, de har inte riktigt tänkt igenom sin egen jämlikhetsideologi. Ofta kan man då övertyga dem om att man... Ja, men det är en väldigt intressant fråga egentligen, vilken moralmetafysik man har, hur det påverkar en syn på moralisk debatt. För jag tänker mig att det är ju en utgångspunkt som många har då i moraliska diskussioner, att det kanske inte finns några svar på frågan, utan man diskuterar och sen så försöker man komma överens med den andras syn på det. Och så kan man försöka göra så att man kan agera tillsammans, kanske politiskt på så. Men tror du att det finns negativa konsekvenser av att mycket debatt som sker offentligt i Sverige då, till exempel, utgår från en syn där man inte tror på att det finns fakta i slaget? Alltså till exempel det som Alistair McIntyre har beskrivit som emotivist culture, alltså att man utgår från att det bara är utlopp av ens känslor kanske, och inte att det finns moraliska svar på ens frågor.
Om det verkligen vore så, då tror jag skulle vara ödesdigert. Jag tror att den här moraliska nihilismen egentligen har väldigt negativa inverkningar. Jag menar, det kan ju vara korrekt, men tron på den moraliska nihilismen tror jag har en destruktiv inverkan på det moraliska samtalet. Så vore det verkligen så att människor skulle vara övertygade om en nihilism som går ut på att det inte finns sanna svar på de här frågorna, då tror jag det skulle... diskussionen skulle på något vis se väldigt annorlunda ut, och sådana där dygder som vi talar om i intellektuella sammanhang skulle inte längre ha någon riktig plats. Alltså det skulle inte finnas någon tydlig gräns mellan att övertyga genom argument eller att övertala med hjälp av reklam och retorik och annat. Så att mycket sånt skulle i praktiken förlora sin betydelse. Men jag tror inte att människor är värdenihilister på det sättet som har den här konsekvenserna. Alltså många kanske, om de tvingas tänka över metaetiska frågor, metafysiska metaetiska frågor, så skulle de kanske säga något sånt som att det finns ingen sanning på området, vi uttrycker bara våra känslor och så. Så att det, kanske många har lärt sig detta och är därför beredda att svara på det sättet. Men i praktiken är min bestämda uppfattning att vi resonerar som om vi trodde att det fanns korrekta svar på frågorna. Vi godtar inte bara att jag och Hitler tänker olika om judeutrotningen, att vi har olika inställningar eller olika attityder till detta. Utan de flesta människor, om de tvingas in i en konkret diskussion om bestämda frågor, skulle säga att nej, men Hitler är inte bara annorlunda än jag, utan han har fel i den här frågan. Så att det finns en sorts praktisk moralisk realism som genomsyrar, tror jag, moralisk kommunikation och diskussion, och som möjliggör den, skulle jag till och med säga. Annars skulle det bli mycket svårare att föra sådana samtal. Just det.